För första gången på 17 år har Sverige chans att ta hem Guldpalmen i Cannes, festivalens finaste pris. Det handlar om Ruben Östlunds The Square. Vi ska prata mer om det med vår Cissi Renström Suna som är på plats i Cannes. Hur är det vid festligheterna, Cissi? Ja, det är en ljuvlig kväll här i Cannes i denna afton och bakom mig har jag festivalpalatset där det just nu visas en fransk film och om kanske en timme så kommer det att trycka på här med folk som ska se kändisar, tror de, som ska vandra in i palatset till Ruben Östlunds film The Square som visas klockan 22. Så det är naturligtvis för oss svenskar jättespännande. Ja, och det är första gången på 17 år som Sverige är nominerad till Guldpalmen. Hur pass stort är det här? Nej, men det är ju jättestort för att alltså, festivalen firar 70 år i år och vi har haft 34 filmer med i tävlan genom alla de här åren och vi har vunnit tre helsvenska priser kan man säga och en dansk. Och senast var det Roy Andersson som var här och även Liv Ullmann med Trolösa. Men de fick inga priser, eller de fick priser men inte Guldpalmen. Så att det är klart att Ruben Östlund gärna kniper den. Han är lite tävlingsmänniska sådär. Mm. Och Cissi, du har ju träffat honom inför detta. Vi ska ta och titta på ett inslag signerat Cissi Renström Suna. How often would you say that you take women that you don't know very well and have sex with them and be inside them? I'm not sure, really. It was fun for me to get to do something that was a bit more comedic. Things I do are usually quite dark and dramatic, so it was fun for me to play around and. Elisabeth Moss hade sett Ruben Östlunds tidigare filmer och längtat efter att få jobba med honom. I wanted to work with him. I would have done anything in the film. It was a wonderful experience. He works in a very unique way. It can get difficult sometimes because you do things over and over and over again, but he's incredibly supportive and also very fun. The Square är den första svenska filmen på 17 år som valts ut till tävlan här på filmfestivalen i Cannes. Och ikväll är det galapremiär. Det blir nervösare och nervösare inför den här galavisningen. Det är ju det som vi har jobbat för 3 års tid egentligen kan man säga. Och verkligen inför den här publiken, den här smokingklädda publiken. Det finns många scener i filmen som är gjorda för att de ska titta på den. Så det ska bli jättespännande. Ja, filmen utspelar sig i kulturkretsar. Huvudpersonen är en konsthallschef som ständigt får konfronteras med sina höga ideal och motsägelsefulla handlingar. Men handlar ju väldigt mycket om det. Hur är vi mot varandra? Så att jag vill ju på ett liksom underhållande och satiriskt sätt väcka frågor om samtiden och om de problemen som vi har att hantera varandra i den här samtiden. Ruben's films, I think the reason why people respond to them is they find the humor in the most awkward, terrible, uncomfortable situation. Och inte ens galapubliken går säker ikväll. Apskådespelaren Terry Notary som vi ser här i filmen ska släppas lös på röda mattan iklädd smoking. Jag vet inte själv hur långt den kommer gå. Så vi får se vad som händer. Ja, vi får se vad som händer. Cissi, det är premiär för den här filmen ikväll. Då ska den visas upp, men man har fått en liten förhandstitt. Pressen har fått en förhandstitt. Hur har tongångarna låtit? Ja, igår var det pressvisning och då var det ju intressant. Och jag kan säga att det var mycket skratt i början, för det är många komiska, helt absurda scener i den här filmen. Och det kändes bra. Sen tror jag kanske att en del inte riktigt hängde med på något sätt. Men jag tyckte att det var väldigt roligt att se den här filmen faktiskt. Han ställer ju människor i verkligen så här dilemman. Och det gjorde han ju Turist också med den här pappan som bara tänkte på sig själv när det kom en lavin. Och även den här konsthallschefen, han ställs ju också för såna här moraliska dilemman mellan sin egen härliga moral och övertygelse. Och så ska han konfrontera det med handlingar som han faktiskt gör. Mm. Så att det är roligt. Och den här apan nu som vi såg här på slutet, Terry Notary. Ja, alltså jag undrar att han dyker upp där. Om han... Ja, det tror jag. Och sen så tror jag att han är lite så oförutsägbar. För
Han har spelat, han är verkligen bra på att spela apa. Han har varit med i Apornas planet och han är King Kong. Han är verkligen apexpert. Ja. Så, och i filmen, den här scenen som såg lite ur, den går ju helt överstyr kan jag säga. Mm. Och Ruben själv har väl han har flaggat lite för att det kan hända något icke förutsägbart i samband med röda mattan här och så vidare. Ja, han hoppas ju att då den här Terry ska komma med sina förlängda armar i klädd smoking och störa här lite grann. Mm. Sen tror jag att han har varit tvungen att be om lov om han får göra så. Så vi får väl se vad som händer här. Verkligen. Men du, den här filmen då som det handlar om, The Square. Hur kommer det sig, tror du, att den har blivit nominerad? Vad är det med den som gör att det känns speciell? Nej, men jag tror, alltså festivalen har ju haft koll på Ruben Östlund och han har ju varit här i en annan sektion före med sin film Play. Och han, det är ju det, just det här att han liksom studerar människorna och det handlar mycket om hur vi är mot varandra. Alltså att vara människa på något sätt. Och så försätter han ju då människor i olika situationer och sådär. Och det är väldigt, jag tror att det går hem här, att man tycker det är väldigt intressant. Och den här filmen är ju dessutom, alltså den här är väldigt storslagen egentligen. Det är jättefint foto och den är ju liksom den största filmen han har gjort genom åren. Men det ska bli faktiskt jätteintressant att se hur det går. Mm. Är det hög igenkänningsfaktor i hans filmer eller är det överspelat så att säga så att man... Det är lite too much, eller är det lätt som människa att känna igen sig i de här olika episoderna? Alltså den här filmen utspelar sig, ja, den här filmen utspelar sig ju liksom i verkligen kulturlivet och det är ju och det är lite fint folk och intellektuella människor och sådär som så att det är ju lite så här drift, lite satir kanske över något kulturetablissemang. Men till exempel i hans film Turist så var det ju egentligen en helt, jag tror alla kunde egentligen identifiera sig både med frun och mannen i den filmen. Och i Play var det ju verkligen, då handlar det ju om invandrarbarn, alltså, så att han varierar sig hela tiden tycker jag. Det är det som är så roligt med honom också, att alla filmer är så olika. Mm. För 17 år sedan då var det Roy Anderssons film som tog emot juryns pris blev det då. Om han nu skulle vinna Ruben Östlund, hur pass högt slår det här? För Roy Andersson ser han ju både som sin förebild men också sin rival. Ja, de har någon sån här tävling sinsemellan. Det är lite roligt. Jag vet inte hur mycket Roy Andersson tävlar. Ruben Östlund säger att han är lite för feg för att tävla. Men Ruben tävlar definitivt med Roy Andersson. Mm, och skulle det här då slå ännu högre om han tog hem det här? Ja, gud. Ja. Roy Andersson vann ju Venedigs filmfestival. Och det är ju ett fantastiskt fint pris, men att vinna Guldpalmen i Cannes, det slår nog allt vad gäller festivalpriser. Mm. Lite mer med dig, Cissi, om en liten stund, men vi ska bjuda tittarna på en lite längre version, ett klipp av den här filmen The Square, alltså. Do you just go have sex with just anybody? Excuse me? Do you just go have sex with lots of other women? Is this something that you do a lot? Kind of a private question, isn't it? Well, so is being inside me. Pretty private, so... But where's the connection there? I'm asking how often you do this. How often would you say that you take women that you don't know very well, and have sex with them and be inside them? I'm not sure, really. Do you not remember them? Yeah, sure, I do, yeah. You know their names? Yeah. Yeah? Mm, sure, yeah. Always? Always, yeah. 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 So what's my name? I know your name. Okay, then good. What is it? I'm not going to go into this with you. This is stupid. Mm-mm. Anyone that would know somebody's name would just say, of course I know your name.
I know your name. What is it? Anne. Ja, lite jobbigt blev det där för den konstnärliga ledaren Cissi. Vad skulle du sätta den här filmen i för genre? Är det en genomgående komedi eller vad skulle du säga? Nej, ingen genomgående komedi. Jag skulle säga att den är en satir möjligtvis. Men det finns ju en allvarlig bakgrund, just det här som Ruben vill visa. Hur beter vi oss människor mot varandra? Men sen så sätter han ju de människorna i filmen i komiska situationer. Mm. Och det roliga med den här, Elisabeth Moss här, hon spelar ju en amerikanska som är där på museet. Och hon intervjuar även den här konsthallschefen då, som spelas av dansken Claes Bang. Och det var så roligt att höra, för hon berättade att när hon hörde att Ruben Östlund skulle göra en film, en ny film, då gick hon, det var inte så att hon blev liksom castad, utan hon gick på audition. Hon ville verkligen ha den här rollen, så hon träffade Ruben Östlund i London. Och så sa han att även om jag inte hade fått rollen, så var den här timmen med Ruben Östlund var så fantastisk. Och så berättade hon också att Ruben Östlund har blivit en sån här önskeregissör bland skådespelare, för de tycker att han gör så intressanta filmer och han jobbar på ett speciellt sätt. Så att, och det är vissa regissörer som får den där statusen att liksom, folk vill verkligen jobba med dem. Mm. Och det var ju roligt att höra, för jag visste i alla fall inte att han liksom var ett namn i Amerika till och med. Nej, han är ett ganska stort namn då, av allt att döma ändå. Ja, i de här skådespelarkretsarna som vill lite mer kanske, eller utmana. Så jag vet ju den här Claes Bang då, som spelar konsthallschefen. Han sa ju att det här var den absolut jobbigaste inspelningen han har gjort i hela sitt liv. För att Ruben ger sig liksom inte, utan han tar om till han får det här perfekta. Och då berättar han här Claes att det värsta var att varenda gång, ja nu tar vi om igen, ja men vad var det som inte var bra nu då? Och varenda gång de tittar då på förra tagningen så var det, jag höll med om, nej det här var inte det bästa man kunde få ut. Så att det här, och det sa Elisabeth Moss också, att han tar om många gånger, men sen blir man jättenöjd efteråt tror jag, som skådespelare. Mm. Och du, det är inte bara Ruben Östlund som har nått framgångar i år, det har varit ett bra år 2017 för svensk film med flera Oscars nomineringar och så vidare. Vad är det som gör att, är vi på uppgång nu, eller vad är det som gör att vi är så stora just nu? Nej, men alltså, jag kan säga så här, just nu är vi faktiskt inte så stora, för att det här, en man som heter Ove och Oscar och det var ju förra året. Den här våren tycker jag har varit alltså jättelite bra svenska filmer. Nu missar jag säkert någon, men det har varit väldigt glest med svenska filmer den här våren. Däremot så blir det nog bättre hösten, och det brukar vara så att man spar många premiärer till hösten, för det är bättre biotittning då. Mm. Men alltså, svensk film har ju ett bra rykte i världen, och svenska skådespelare har ju jättebra rykte och sådär. Och nu, och Ruben, alltså, han kommer säkert att få erbjudanden kanske att göra någonting. Fast jag tror å andra sidan att han har sitt team, och han skriver själv och jobbar med sina producenter och sådär. Så att jag tror egentligen att han vill fortsätta på den vägen han har börjat. Mm. Och vad tror du om hans chanser då, Cissi, nu när det börjar att närma sig ändå? Ja, det är jättesvårt att säga, för att ofta när man är här nere så tänker man, den här filmen, alltså ingen kan slå den, det är den absolut bästa. Och så kommer juryn då i slutet av festivalen och talar om att någon helt annan film vinner. Men jag kan tänka mig att det här kan tilltala just för de här humanistiska tankarna. Och sen humorn, vi har Will Smith i juryn, vi har Pedro Almodóvar i juryn, det är män med humor. Och drabbas inte de av någon sån här total allvar, så tror jag att de tilltalas av Ruben Östlunds film. Men det kan bli, alltså det är verkligen så många olika teman. Idag såg jag till exempel en film som var jätteintressant, som handlar om en aktionsgrupp i Frankrike som, där HIV-smittade liksom krävde uppmärksamhet och hjälp med sin sjukdom och sådär. Och igår såg jag en film som handlar om flyktingar i Ungern, och ja, det varierar hela tiden.
hela registret. Och ni har varit där några dagar nu i Cannes, du och fotograf Claes Isander. Vad kommer att hända här nästa dagarna framöver? Ja, men nu har jag jättespännande dagar framför mig, för att imorgon så ska jag träffa Al Gore som har gjort en uppföljning 10 år senare på den här dokumentären En obekväm sanning. Och här gör han ju, berättar han ju vad som har hänt sedan dess. Och det är ju inga muntra saker när det gäller klimatet precis. Så honom ska jag träffa. Och sen har jag en intervju med Nicole Kidman på tisdag. Och sen ska jag träffa Sofia Coppola och hennes skådespelare Colin Farrell. Och alla, vad heter hon? Nu kommer jag inte ens ihåg. Nej, men. Nu kommer jag inte ihåg vad hon heter. Ja, hon många som spelade Marie Antoinette. Mm. Ja. Så att det finns att göra här. Härligt. Och det kommer Kirsten Dunst. Ja, och det kommer tittarna att kunna ta del av också på TV4 Play såklart. Vi får hålla koll också på om den där apan dyker upp då, så får du återkomma med rapporter om det också, Cissi, så vi vet hur det blev med den saken. Ja, jag känner mig faktiskt lite nervös nästan att det ska gå över styr. Men det är inte mitt ansvar faktiskt. Nej, det är inte det. Tack så jättemycket, Cissi Renström Sune, direkt från Cannes alltså. Med det så lämnar vi den här sändningen och säger tack så mycket.